Nu ska vi prata om några tips när du skriver. Kan börja med att det är viktigt att du varierar dig. Att du inte börjar alla meningar med jag, alltså subjektet. Det blir väldigt tråkigt om man bara skriver jag, eller vi, eller de. Utan försök att börja med tid, eller plats, eller en hel bisats ibland. Men kom ihåg att vad du än börjar med så ska verbet komma direkt efter. Här är några exempel. Igår tittade jag på hockey i Löfbergs lilla arena. I Löfbergs lilla arena tittade jag på hockey igår. När matchen var slut gick jag hem. Först börjar vi med tid. Igår kommer verbet, tittade, och sen subjektet, jag. I den andra meningen så kommer ju platsen först, i Löfbergs lilla arena. Sen kommer verbet, tittade, och sen subjektet, jag. Och i den tredje meningen, där börjar vi med en bisats. När matchen var slut, och sen kommer verbet, gick jag hem. Och tänk också på att variera orden. Försök att hitta ord som betyder ungefär samma sak. Så att du inte bara skriver vacker i en text till exempel. Utan kanske använder fin ibland eller snygg eller så vidare. Försök att hitta ord som betyder ungefär samma sak. Och gärna exakta ord, precisa ord som betyder precis där du vill säga. Här är några exempel på vacker, fin, snygg, stilig och fager. Det är också viktigt att du använder adjektiv och adverb när du skriver. Till exempel, han har en stor svart katt. Hon kan verkligen springa riktigt snabbt. Igår såg jag en oerhört rolig film. Jag tycker inte om te, men jag dricker gärna kaffe. Så texten blir ju roligare om du förklarar mer. Till exempel, han har en stor svart katt. Då förstår man ju hur katten ser ut. Men om man bara skriver han har en katt så blir det lite tråkigt, helt enkelt. Och det är också viktigt att du tänker på att böja adjektiven. Är det ett n-ord, till exempel en katt, så måste det ju bli en fin katt. Men när det är ett ord så blir det ju ett fint hus. Och är det plural, alltså många eller flera, så blir det till exempel fem fina flickor. Dessutom så måste du ju också tänka på form och tid. Ska det vara bestämd eller obestämd form på substantivet? Ska du använda imperativ eller ska du använda infinitiv? Vill du skriva i presens eller preteritum? Och om du väljer att skriva i nutid så använder man ju presens tillsammans med perfekt och futurum. Och om du skriver i dåtid, alltså gammaltid, så använder man preteritum, pluskvamperfekt och futurum preteriti tillsammans. Jag ska visa några exempel nu. Vi kan börja med nu. Idag har jag varit i skolan hela dagen. Jag tror att jag ska gå och lägga mig snart, för jag är verkligen trött. Eller dåtid. Igår var jag i skolan hela dagen. Jag var trött när jag kom hem och skulle gärna ha gått och lagt mig. Men jag behövde äta något först. Jag somnade direkt när jag hade ätit upp. Här är ett exempel på imperativ och infinitiv. Imperativ, det använder du ju när du ger en uppmaning, när du ger en order till någon annan. Du säger till en annan person vad den ska göra. Och här har vi vänta och ring mig som exempel.
Sen infinitiv, då har du ju till exempel efter hjälpverb. Jag måste städa, jag kan städa, jag vill städa. Jag behöver städa, jag brukar städa och så vidare. Eller hon gillar att sjunga och dansa. Och till sist så tar vi ett exempel här med obestämd eller bestämd form av substantiv. Jag har en bil och en cykel, en presentering. Nu vet vi att jag har en bil och då använder vi bestämd form när vi pratar vidare om bilen. Bilen är gammal men är bra. Och något som är väldigt viktigt att tänka på, om du använder possessiva pronomen, till exempel min, din, hans, hennes, vår och så vidare, så är det artikellös form eller obestämd form efter min bil är gammal. Och ordföljden också såklart. Ordföljden är otroligt viktig. Det är jätteviktigt att du har koll på ordföljd. Vi brukar ju prata om huvudsatser och bisatser. Om vi tittar på huvudsats först så startar man ju med något ord. Sen kommer första verbet, subjektet, sen adverb, till exempel inte, och övrigt. Till exempel plats och tid. Objekt, plats och tid. Man kan tänka så här. Svart. Alltså att man har subjekt, verb, adverb, rum och tid. Rum eller plats. Det är ett sätt att komma ihåg hur ordföljden ska vara. Jag dricker ofta kaffe i köket. I badrummet dricker jag aldrig kaffe. Jag brukar dricka 2 koppar kaffe om dagen. När jag var liten drack jag aldrig kaffe. Nu ska vi titta på bisats. Vi börjar med en bisatsinledare. Sen kommer subjektet direkt efteråt. Adverb, till exempel inte. Och först nu kommer det första verbet. Och sen övrigt. Och exempel på bisatsinledare kan till exempel vara eftersom eller därför att, om, när eller innan till exempel. Det finns fler. Hon säger att hon inte kan komma. När jag var liten bodde jag i Stockholm. Han gick till arbetet fastän han var sjuk. Och här är det med svart text bisats. Och tänk på stor bokstav och punkt. Och träna på hur vanliga ord stavas. Ord som du skriver ofta är det ju viktigt att du vet hur du ska skriva dem. Hur ska du stava dem? Hur bokstaverar man dem? Träna på det så ser texten mycket, mycket bättre ut. Om du använder stor bokstav när du börjar en mening. Stor bokstav i alla namn, städer och länder till exempel. Och att du slutar med punkt eller frågetecken eller utropstecken. Nu ska vi skriva riktigt bra texter.